På riksvägen på väg in mot Borlänge börjar nyårstrafiken att öka sakta men säkert. Det är inget vinterväglag som ni ser, men det är fläckvis halka över hela området. Man behöver bara åka någon mil härifrån vi står just nu för att få riktigt hala vägar. På Trafikverkets hemsida finns det många tänkvärda ord man kan läsa på innan man sticker iväg på en längre sväng. Till exempel, ta det lugnt och visa hänsyn. Sänk hastigheten och håll avstånd. Ta lite extra tid för resan. Se över din vinterutrustning och kolla dina vinterdäck. Ta det lugnt i omkörningsfilen på mitträckesvägar. Där får saltet sämre verkan eftersom det inte bearbetas tillräckligt av tyngre fordon. Se upp för frosthalka i dalgångar, sänkor och på broar. Håll koll på väderprognosen och trafikinformationen.